Dagens ämne kommer handla om sociala medier och främst om vad du konsumerar på sociala medier. Jag lyssnade på en podcast en gång och där pratade han om att nyheter ofta är negativa. Det är krig, det är elände, det är kvinnor som blir våldtagna, det är kvinnor som blir mördade, det är kvinnor som blir misshandlade, män som blir rånade och dylikt. Och han pratade om det i podden att om du vill må bättre och bli gladare så sluta följa nyheter. Och sen så berättade han att han själv älskade och fortfarande älskar att läsa tidningen, att läsa artiklar på DN, Dagens Nyheter och Aftonbladet och så. Och jag har tänkt mycket på det avsnittet. För sen dess slutade jag följa nyheterna. Jag håller mig inte uppdaterad om vad som händer i världen. För tidigare så tvingade jag mig själv att läsa tidningen, att titta på Rapport på TV klockan 8 och så, för att det är viktigt att hänga med. Det är viktigt att veta vad som händer i världen. Turns out, nej. Nej, det är det faktiskt inte. För det är så mycket negativt. Och det är sinnessjukt. Det är sjukt hur stor andel som är negativt. Men ni lever i 2020-talet. Ni vet vad jag menar. Men det är mer klickbart. Hemska nyheter får mer klick. I tidningen, om det står att kvinna mördad, inte så intressant. Men om det står kvinna brutalt styckmördad av sin lillebror, det är spektakulärt. Det vill man läsa. Och då köper man tidningen. Så det är ju klart att hemska nyheter som engagerar oss, som gör oss arga, som gör oss ledsna, som gör oss upprörda, som handlar om våra barn exempelvis, det engagerar. Och det säljer. Jag sa tidigare att jag inte håller mig uppdaterad och det är en halvsanning. Det är inte helt sant, men det är inte helt och hållet en lögn heller. För han pratade om det i podcastavsnittet att om något är jättestort, om något viktigt händer, då kommer du höra talas om det ändå. Låt mig upprepa en gång till, för det är viktigt. Att händer det någonting stort kommer du få reda på det. Du kommer inte missa det. Du behöver inte lusläsa tidningen. Lusläsa, alltså läsa vartenda ord, läsa varenda sida, läsa varenda artikel.
Du behöver inte det. För stora saker kommer du få reda på ändå. Och jag ska berätta de tre nyheterna jag vet om. De tre nyheterna jag har hört via TV och radio och Facebook. Helt enkelt på grund av att de här tre sakerna var så stora att det gick inte att undvika. Så under de tre senaste åren är det tre stora saker som har hänt i media som jag har fått veta om i mitt liv och jag i Sverige då. Så, de tre sakerna är i korrekt ordning. Nummer ett, George Floyd och Black Lives Matter. Det var så mycket om det här när det hände. Jag tänker att alla redan vet vad det handlar om. Men jag ska sammanfatta lite kort. George Floyd var en svart man som blev arresterad i USA. Och poliserna som arresterade honom var väldigt brutala och våldsamma. De använde övervåld. Alltså, de var mer våldsamma än vad som var nödvändigt. Och detta resulterade i att George Floyd dog. Och det i sin tur drog igång Black Lives Matter-rörelsen. Det andra jag hörde talas om är att det finns tydligen ett virus som kallas covid. Så det var back in the day. Det var nytt då. Det var nytt när jag hörde talas om det. Då var det precis i sin linda. I början, det var i sin linda. Det hade inte blivit en pandemi än. Så det var det andra jag hörde talas om. Det tredje var väldigt nyligen. Det var för några månader sedan. Jag bodde i Skåne och jag skulle åka hem till mina föräldrar. Så det är en biltur på 7 timmar. Så i Jönköping åkte jag in på en bensinmack för att tanka. Och då ser jag på de här där de har tidningar. Man kan liksom se första sidan på tidningarna. Och alla tre handlade om samma sak. Ryssland har attackerat Ukraina. Ryssland i krig med Ukraina. Såna saker stod det. Och jag blev så chockad. För jag missade första dagen när det här hände. Så det här var dagen efter. De hade gått in i Ukraina. Och jag var bara, vad i helvete är det som händer? Vadå krig? Vadå invaderat? Så det är ett minne för livet. Inte på det positiva sättet. Men den
chocken att bara krig? Krig? Nej. Ja. Men dessa tre saker har jag hört talas om de senaste åren. Och ja, detta är väl de tre största sakerna som har hänt de senaste åren. Kommer du ihåg någonting jätteviktigt? Alltså, du som förmodligen följer nyheterna oftare än vad jag gör. Kommer du ihåg allt vad du har läst? Har de här sakerna du har läst bidragit till ditt liv? Eller gjort det bättre? Eller gjort det gladare? Det är värt att tänka på. Jag saknar inte att titta på nyheterna. Min pappa uppdaterade mig lite igår om vad som hade hänt senast, liksom. Och det är bara negativt. Det är bara elände. Och jag känner att jag vill inte lyssna. Och jag menar inte att jag blundar för det eller att jag inte vill vara medveten om vad som händer. Jag är medveten om vad som händer och dyker det upp ett tillfälle att kunna hjälpa till, gör jag gärna det. Men att konstant läsa om ond, bråd, död, det hjälper ingen. Jag inledde avsnittet med att prata lite om vad du konsumerar på sociala medier. Till exempel nyheter. Jag följer inte polisen. Jag följer inte Aftonbladet. Jag följer inte nyheter. Men det handlar inte bara om att ta bort det negativa, men att få in positivt. Och det här har jag gjort de senaste 3-4 månaderna. Så för ungefär 3-4 månader sedan började jag följa mer positiva saker på Facebook. Dels en sida som heter Wait, this is wholesome. Och sen en annan sida som heter Uplifting content. Så för 3-4 månader sedan började jag följa dessa sidor eller konton. Och jag är jätteglad. De delar glada saker som gör mig glad och upprymd och rörd. Alltså rörd, jag blir berörd. Jag blir nästan lite tårögd. Det är så fint. Det är lite blandat, men låt mig ge några exempel. En var en video som var tagen från en kamera som sitter på ett hus. Och ägaren till huset hade ritat, jag kommer inte ihåg exakt vad det stod, men han hade skrivit med krita på asfalten utanför sitt hus. Och då hade han skrivit Hugbox eller Hug here. Någonting sånt. Och videoklippet var av människor som
gick förbi hans hus, såg det han skrivit på marken och som sedan kramade varandra. Och det är så fint. Igår såg jag en video av en liten kille i en Spider-Man-dräkt. Den här lilla killen var kanske 8-9 år, ganska liten. Och han var vid en pool och han vågade inte riktigt hoppa i från trampolinen. Så alla på badplatsen, alltså det måste ha varit typ 100 personer. Det var många. Så alla de här 100, de skanderar Spider-Man. Alltså Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Och liksom hejar på den här lilla killen. Så den här lilla killen springer upp på trampolinen, står där och tvekar. Och alla skanderar Spider-Man, Spider-Man. Och sen hoppar killen ner i vattnet. Och alla hurrar. Och visst, det här är små saker. Men det är liksom glädje i vardagen. Jag tittade på Spider-Man-klippet och blev glad. Jag tittade på det klippet och sedan fortsatte jag med det jag höll på med. Och jag tänkte på det att det här gjorde mig glad. Jag har fått mer energi. Jag har fått mer glädje. Och att det var en så konstig känsla. Just för att vanligtvis tittar man bara på negativa saker. Så mitt tips till dig är att titta och lyssna lite mindre på nyheter. Det är väldigt toxiskt på ett sätt. Det är mycket negativt som du inte kan göra något åt. Jag önskar jag kunde fixa Ryssland-Ukraina-krisen, men det kan jag inte. Jag önskar jag hade ekonomin att kunna hjälpa Ukraina, men det har jag inte. Just nu kan jag inte hjälpa Ukraina på något sätt. Så varför ska jag mata mig själv med negativa, sorgsna och jobbiga nyheter om just den grejen? Eller om alla kvinnor som våldtas, om inbrott och mord? Jag kan inte göra någonting. Och då blir det verkligen bara toxiskt. Som sagt, lite mindre nyheter kommer göra dig gott. Och kom ihåg att stoppa in lite positivt i ditt flöde också. Att följa något positivt konto. För det finns så mycket positivt. Det finns så mycket glädje och underbara, fina människor där ute. I både stort och smått. Det kan vara en person som hejar på en liten kille i Spider-Man-dräkt. Och det kan vara ett team som åker ut och räddar djur. Och gör det som ett volontärarbete gratis. Men det finns så mycket fint där ute. Saker som
nästan aldrig tas upp på nyheterna. Så följ några sådana konton. Få in ännu mer glädje i ditt liv. Och det var allt för mig denna vecka.